Kära vänner, även om det känns som vinter utomhus så kommer ändå Red Bull med sin Summer Edition. Det är en blå liten burk och smaken är då juneberry smak. Så då kan man ju undra vad juneberry är för någonting. Men det får vi testa. Hoppsan. Okej. Ja, det var ett nytt bottennapp. Det var någon sån här syntetisk körsbärsvariant som en blandning mellan syntetkörsbär, kaktusfikon, massa andra tramserier plus blandat med monster. Så det så att Summer Edition, June, den här Juneberry, den får en etta.